Och ekipagen bakom bilen svingar nu med 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg fältet allra snabbast från början. 4 Trinity Degato. Där bakom 3 Ag The Bomber. En bit ut i banan har vi 7 Splendido Star. 8 Belly Smash. Just nu som sjätte ett schack. 4 Trinity Degato leder via tredje nummer 8 Belly Smash. Där som tredje 3 Ag The Bomber. Ner som fjärde 7 Splendido Star. Då tar 8 Belly's Smash över befälet från 4 Trinity Degato. 500 meter, 1.09,4. Fram i andra spår 5 Rio de la Plata med i dennes rygg i ett schack. Tredje ytter 2 Lightning Lobel, 50 9 Flux. 10 Absolut Spender som 4 i andra spår. Sedan har vi 50 ytter för 12 Dream Sugar Boy. Avslutar det hela är 6 Saint Cloud. Med som sexa på innen även 11 Global Knight. Stöter från kön, det gör nu 10 Absolut Spender. Upp till varvning då, ett varv som ledande 8 Belly's Smash har avverkat på en 13,8. Har 5 Rio de la Plata på utsidan. I rygg på ledaren 4 Trinity Degato där bakom i tredje spår nu ett schack. Med i Dennis rygg 10 Absolut Spender. Ekipagen är i mitten av slutsvängen 8. Belly Smash leder med 5 Rio de la Plata på utsidan. Där är spåren 1 schack 10 Absolut Spender. Strax har vi ekipagen vid upploppets början. Greppen bit ut i banan för 1 schack. 1 schack tar över. Där bakom 10 Absolut Spender. 1 schack. Här kommer 10 Absolut Spender. 1 10 Absolut Spender kopplar greppet. 10 Absolut Spender.